Stockholm. Nestled within an archipelago of over 14 islands, connected by 57 bridges, Sweden's capital city was first settled at the end of the last ice age. The construction of its old town, or Gamla Stan, was begun by Vikings over 1,000 years ago. The royal stables of the Swedish monarchy have provided ceremonial transport for the royal family since 1535. This tradition continues today during state events and holidays, with both horse-drawn carriages and a number of cars housed at the stables. The stables are open to the public. Visitors are welcome all year round. Från början har vi egentligen hästarna varit en ett nyttodjur som man använder sig av, och vi har ju det fortfarande, kan man säga då. Det här är ingen turistattraktion eller någonting man kan, någon cirkus, utan det här är ju faktiskt en verksamhet som vi använder oss av, som så länge kungen vill ha det kvar så finns vi. Och vi använder ju de här hästarna till kortegen, de stora paraderna. Och då måste de tränas varje dag i stadsmiljön. Vi kör ut dem genom stan, Strandvägen, och sen har vi väldigt mycket rid- och körbanor på Djurgården, södra och norra Djurgården, som vi använder oss av. Så, och i och med det så blir vi lite en del av stadsbilden när vi kör ut våra hästar. Rooftop honeybee keeping is a growing trend in Stockholm. This interest stems from an increasing awareness of the vital role bees play in the ecosystem and the dangers they face from colony collapse disorder. Det fanns väldigt mycket tidigare. Och mycket möjligt att det är gifter som gör att de klarar sig inte. Jag har alltid varit väldigt nära naturen, är väldigt naturintresserad. Det var en sommar med min dotter, en höst, som säger, vad ska vi göra nu? Någonting som det kan få lite liv i oss. Och så gick vi på en kurs, för att det måste man göra. Man måste gå på en kurs. Efter det fick jag en lite kupa med få bi och en drottning. Och de fick vara där och börja samla bi och samla honom, eller nektar, bilda honom. Och drottningen började föda för att få arbetare som är systrar, allihopa är systrar. Och det är en fantastisk sak, för att det är en släkt, kommer en annan bi. I lived all my life in Stockholm, and I grew up just very close to this place. It was my first job as a pianist in this house, to accompany silent movies. I've been playing here for 25 years, so I learned film music through improvising to silent films. So I'm very grateful to be here at the Cinematheque and play for silent films. It has like developed my own style. It is something very beautiful to make music together with images, I think.
It makes you as a composer be so minimalistic that you dare to be, because the images are the big part of the experience. So music is playing a parallel world with the images. It's so rare that you can see silent films nowadays, with film, also with 35mm film. So it's a very unique experience, and the people feel that. Stockholm, a city of distinctive structures, old and new. A place of greenery and water. And thanks to its use of renewable energy sources and low carbon emissions, an environmental leader and capital of what is arguably the most sustainable country in the world.